övning? Fem. Fem! Hej allihopa! Ni vet att det är snart dags för midsommar igen. Och vi brukar ju sjunga Så går vi runt kring åt enebärsnår. Så jag har gjort en uppdatering av den. Och den uppdateringen heter Så går vi runt kring vår ekorrhjul. Och det första vi gör i ekorrhjulsvisan på måndagar, det är naturligtvis att så göra vi när vi trycker på snus, trycker på snus, trycker på snus. Så göra vi när vi trycker på snus tidigt en måndags morgon. Och när vi har tryckt på snus på måndag, vad är det vi gör då? Jo, då är det tisdag morgon. Då tränar vi våra kroppar, tränar våra kroppar. Så gör vi när vi tränar våra kroppar tidigt en tisdags morgon. Och sen blir det onsdag. Och vad gör vi på onsdag? Jo, då rycker vi upp telefonen. Det känns lite bra. Så tar en selfie, tar en selfie. Så gör vi när vi tar en selfie tidigt en onsdags morgon. Och sen har det blivit torsdag och vi försöker vara lite duktiga. Och på torsdag, då börjar vi med att sortera våra sopor, sortera våra sopor. Så gör vi när vi sorterar våra sopor tidigt en torsdags morgon. Och vad gör vi på fredag? Jo, äter våran taco, så gör vi när vi äter våran taco tidigt en fredagskväll. Och på lördagen, jo, då får vi sitta fram och tänder grillen, så gör vi när vi tänder grillen tidigt en lördagskväll. Och sen har det blivit söndag. Och vi har jobbat hela veckan, hållit på och suttit fram och skjutsat och fixat åt alla håll. Men vi fortsätter att curla våra barn, så gör vi när vi curlar för våra barn tidigt en söndagsmorgon. Hoppas ni känner er inspirerade och fortsätter att sjunga runt midsommarstången. Glad midsommar! Tidigt en måndagsmorgon. Glad midsommar!